Det är Sebastian Del Martinez för Cheshmen Sporten och Maximum Sports. Här med en väldigt törstig John Oldenqvist som möter Mohamed Ruzic i sin proffsdebut på Zone Pro League 3 imorgon på kooperativet. Så, John, du har varit en lång resa. Vi har ju följt dig genom din amatörkarriär. Och du har varit på de allra högsta scenerna. Även om detta är en proffsdebut, vilket brukar medföra lite extra press och sånt. Kan jag tänka mig att det känns lite lugnare för dig med tanke på din rutin? Alltså, jag är jättelugn faktiskt. Som sagt, jag har haft lång amatörkarriär och är mer redo för detta. Och så jag kommenterade på World Cup där du tog det väldigt långt och imponerade ganska mycket. Det har ju varit en erfarenhet som jag kan tänka mig har gjort otroligt mycket för dig. För att IMAF tycker jag är bland den högsta möjliga, liksom, där du kan bevisa dina skills som amatör. Du har mött många av de bästa under förhållanden som är ganska tuffa. Du vet, match efter match, dag efter dag. Hur skulle du säga att hela IMAF-upplevelsen och den delen av karriären har höjt din prestation som fighter? Alltså, det var ett mentalt test, måste jag säga, IMAF. Alltså. Alltså att väga in. Men du klarade testet? Jag klarade det. Tog bronsmedalj då. Ändå helt okej. Liksom. Mm. Nej, men just den här biten och fightas flera dagar i sträck och väga in varje dag. Alltså, det är mental kamp. Och som du sa, liksom, möta toppfighters när jag är amatör. Liksom. Så det är absolut. Det tycker jag alla som är amatör borde köra. Och det känns som att du har varit en av de fightersarna i typ amatörsverige där många har väntat, sett fram emot debuten, anat att det skulle komma. Nu kom det. Var det tanken att du skulle bli ny, eller har du kanske siktat på tidigare men så har det inte blivit av på grund av pandemi och så vidare? Alltså, det har ju varit pandemin och det hela det skitet. Liksom, det blev lite förskjutet liksom. Sen så åkte jag på en knäskada förra året. Mm. Också som skit liksom. Men nu är vi här och vi är mer än redo. Jag känner som ett djur. Jag är redo att jaga. Ja, och du har ett gäng med djur som backar upp den känslan. Absolut. Också. De är här. Hela GBG-även var som du har bakom dig och sidan om dig och kanske lite andra grejer vid dig. Om vi kollar på din motståndare då, Mohamed Ruzic. Mm. Har du kollat så mycket på honom eller känner du att du inte behöver det? Ja, han har haft en match ute på YouTube, bara jag har kollat på den. Ja, det är en aggressiv, tuff fighter. Jag kommer matcha det. Det har du gjort, jag minns specifikt mot Eric Mambo, där det var aggressiv men väldigt kontrollerat. Mm. Jag minns det där, in och ut, i timen är väldigt bra. Vad tror du är den största avgörande faktorn imorgon som kommer ge dig segern? Det kommer vara min fysik, tror jag. Mm. Jag känner att jag är fysiskt bättre på alla plan. Liksom, så det är... Ja, invägningarna gick ju nyss av stapeln. Inga problem med fysiken, det kan jag intyga utan tvekan. Att göra proffsdebut på hemmaplan också, det måste ju vara ett otroligt lyft också. Som kanske gör det lite enklare att göra den här sista armhävningen, något sånt. Mm. Det kommer nog vara med imorgon när man känner alla nära och kära som man har, kompisar, alla grabbar är där. Man känner stödet från publiken i Göteborg. Det kommer nice. Hur många vänner och nära och kära förväntar du kommer imorgon för just dig? Ja, det är några hundra. Några hundra? Nej, det är nästan tresiffrigt. Okej. Ja, men då borde du nästan ha begärt någon form av typ procent från biljettförsäljningen. Ja, jag skulle haft det. Jag skulle haft det pay-per-view. Alltså. Tänk på det tills nästa kontraktskrivning. Får skriva om det. Ja, absolut. Så avslutningsvis då till alla fansen, både som är på plats här i Göteborg och runt om hela landet vid Aftonbladet Plus. Vad kan de förvänta sig från John Oldenqvist crossdebut? Förväntar ingenting. Det kommer vara oväntat. Förvänta er det oväntade. Det låter som, jag tror Nick Diaz och någonting liknande när han skulle möta BJ Penn. Men ja, oavsett, jag kan i alla fall konstatera att ni kan förvänta er väldigt, väldigt hög teknisk nivå. Mycket in och ut på fötterna och väldigt, väldigt effektiv striking. Det är vad jag påstår i alla fall, både som reporter, kommentator och så vidare. Så missa absolut inte när John Oldenqvist gör proffsdebut mot Mohamed Ruzic på Stone Pro League 3 imorgon. Tack så mycket. Lycka till. Huh?